Hejsan! Idag ska vi montera en lilla bäddsoffa från Svenska Göringemöbler. Och det vi gör, vi börjar med att lägga ryggen på golvet och vi ska haka på armstöden. Och när vi hakar på armstöden så ska den här till ryggen som man fäller upp och ner där man har förvaringen, den ska i det hålet, och det är viktigt att man gör det innan man hakar på båda armstöden och spänner fast dem. Och armstöden ska hakas på så att de ryggen hänger på armstöden. Detta visar så, och sen så spänner man de två skruvarna på varje sida. Och när detta är gjort, när man har spänt de två skruvarna på båda sidor, så är det dags för att haka på sitsen. Och då har man ett fäste som sitter här inne som ni fäster med den konade skruven så att den går ner hela vägen in. Och då sitter fästet rakt så. Och sen har ni en skruv här uppe där ni ska haka på sitsen på fästet på sitsen. Och sen hakar vi bara i sitsen. Och tänk på när ni lägger i sitsen, så det här svarta hänget som är till att rulla in sängkläderna på soffan, det ska vara ute så att det kommer med, för det är det som ni sen rullar in i ryggen så att sängkläderna sitter kvar. Så, så på varje sida så här har ni det haken där, så då hänger ni på sitsen på sidan så. Och när det är gjort så spänner vi helt enkelt bara fast den på båda sidor här så. Och sen har ni två små skruvar här som ni sätter i den bakre haken, så att ni bara skruvar dem rakt in i träet på detta viset. Så, och så. Så, nu är själva monteringen av soffan färdig. Då vänder vi på steken på detta viset. Och så fäller vi ut det här svarta hänget som jag sa som nu har hamnat på rätt håll. Och lägger i en stycken bäddmadrass. Så. Rullar in den här i ryggen på detta viset. Och sen tar vi upp fästet här nerifrån. Och jag hoppar dig. Så, och vips. Så har ni en färdig soffa. Så är det bara att stoppa i kuddarna och rulla under underbenen, så är soffan färdig.